Ja, Nils, det kanske är dags att runda av för den här gången. Du tar på dig ditt stora, tunga, vanliga dragspel här. Har du funderat ut någonting vad det kan bli för melodi som avslutning? Jag funderar hela veckan. Kom du fram till något? Nej, vi ska spela en konstig sak här. Det är så att den här konstellationen, Ragnar Sundqvist och Kalle Julabro, de stod ju liksom på varsin sida. En var ju folkets dragspelare och en var dragspelarens dragspelare, populär så. Och det var inte så ofta de spelade varandras melodier. Julabro spelade väl in några av Ragnars melodier. Men jag vet bara att Ragnar Sundqvist spelade en Julabro-melodi en gång. Och det var hans sista radioprogram 14 dagar före hans dödsfall. Och då spelade han Livet i finskogarna. Jaha. Och han gjorde det på ett väldigt speciellt sätt. Och för att hedra Ragnar och Kalle så tänkte vi spela som Ragnar gjorde och så som Kalle gjorde också, fast i turordning. Tack för att ni har funnits här. Nu slutar vi med Livet i finskogarna på två sätt. Ja, men det låter intressant och det är en passande avslutning. Varsågoda.